Här står vi nu på framhoppningen. Och det är någonting man måste göra innan man ska tävla. Man måste få tid på sig att rida fram, hoppa fram, få ett visst antal språng i kroppen innan man går in på banan, så man känner sig trygg i hästen, trygg i sig själv, varm i sin egen ridning. Och man har känt efter lite, hur känns hästen idag? Är den pigg? Är den glad? Är den sur? Är den lite trött? Så man får lära känna hästen lite bättre för dagen. Och då är det så att man får rida fram ett antal ryttare innan man ska starta. Idag rider vi fram 5 ryttare innan. Så man har ungefär 5 ryttare på sig som kommer vara där inne och tävla. Innan man sen måste lämna framridningen och själv ställa sig i ordning, beredd att starta. Och då ser det ut så här inne att det är 3 stycken hinder som är uppställda. Vi har en oxer som är här. Vi har ett räcke där borta och ett litet hinder, ett kryss. Och då kommer man hoppa flera gånger på först krysset och sen gradvis höja upp sig lite på räcket och avsluta och hoppa oxen. Som ni ser när ryttarna rider runt här så rider alla i samma varv. Och det har man börjat med nyare tider för att det är mycket säkrare. Det är mycket säkrare, man rider inte och korsar varandra i vägen. Alla ryttarna skrittar på spåret, travar, galopperar, hoppar innanför spåret. Jätteviktigt. Allt vi gör här är med säkerhetstänk. Det är därför hindren är flaggade. Röda flaggor är på höger sida. Vita flaggor är på vänster. Så ska jag hoppa oxen här, då kan jag inte hoppa ditåt dit jag står. Utan jag måste komma uppifrån från C och längre bort i ridhuset. Och hoppa hitåt. För då kommer de röda flaggorna vara på min högersida. Och ska jag hoppa räcket, då kommer jag få hoppa hindret där. Och sen har man sina minuter här inne. Så det gäller att man har skrittat fram det mesta utanför. Så att när man väl kommer in här, då har man tid att trava, aktivera hästarna, hoppa fram och så ta ett sista hinder så att man är beredd att starta. När man rider fram inför en tävling så här så måste man börja med att jogga fram i lite lugnt tempo. Trava utan särskilt mycket krav så att hästen blir varm i sina leder, i sina senor, i sina muskler. Hela kroppen måste gymnastiseras och komma igång. Om man inte värmer upp hästen ordentligt, då är det större chans att man går in, hoppar hästen så den sträcker sig för en skada. Och det vill ju inte vi om våra kära tävlingshästar, utan mjukt och fint börjar man rida. Efterhand så bör man göra lite mer tempoväxlingar. Man ökar lite, minskar lite, låter hästarna komma igång lite snabbare och lite långsammare, se att de kan svara. För när man väl hoppar hinder, då kan man behöva just det. Man kanske behöver öka på lite fram till hindret. Man kanske behöver sakta in lite grann till hindret. Så de är de viktigaste hjälperna att få att funka. När man väl har travat igång hästarna, jobbat tempoväxlingar och fått dem lite varmare i kroppen, då måste man galoppera. Hoppning sker i galopp. Man måste hitta rytmen i hästen, tempo till hästen. Känna att man har balansen i sin lätta sits och låta hästarna komma igång ännu mer i kroppen. Även här när man har ridit ett tag i galoppen kan man göra tempoväxlingar lite fram, lite tillbaka. Hela tiden jobbar hästen så den blir varmare och lättare. Och när tjejerna nu börjar bli klara med galoppen, när de är varma i kroppen, då ska vi bara hoppa. Då ska vi bara hoppa först på lilla. Så att man får gymnastisera hästarna och sen gradvis höja upp oss på de andra hindren. Så att när vi väl kommer in på tävlingsbanan, då är hästarna redo då. Så att man inte hoppar 30 språng här inne. Så att när man är klar här så är hästarna slut. De orkar inte mer, de vill hellre bara gå hem och lägga sig. Utan de ska precis vara på topp när vi är klara här. Hoppning, kryss. När man har galopperat och man har travat och man har fått igång hästarna. Glöm inte, hästar behöver pauser. De behöver hämta sin andning, de behöver hitta lugnet. På vissa tävlingar ska hästarna gå fler klasser. De ska gå med flera ryttare. Så det gäller att man inte tar ut all energi och tänker att nu är det bara helt min tur. Utan tänk först och främst på hästarna, deras välmående. Att de får de pauser och den tid de behöver för att återhämta styrkan. När det är dags att hoppa fram, då går man in lite innanför spåret då de andra skrittar på spåret. Eller kanske håller de också igång i galopp och trav. Men när man väl ska hoppa måste man signalera att man ska hoppa. Hoppning, kryss. Man måste säga till i god tid. Då säger man hoppning följt av det hindret man har tänkt hoppa.
så ska man hoppa krysset. Då säger man hoppning kryss eller hoppning lilla. Då vet alla vilket hinder det är. Är det räcket? Hoppning räcke. Hoppning kryss. Är det oxen så är det hoppning oxer. Då vet alla, dags att se upp lite så att man inte är bakom hoppning hindret, kryss. Att man inte rider i vägen. Bra där, Isabel. Att tänka på att inte ta för många språng. Att hoppa 3-4 gånger på räcket, det räcker alldeles lagom. Att hoppa 2 gånger oxen, det räcker också. Spara gärna hästarna. Håll dem lite varma och sen precis innan ni ska gå in så hoppar man ett sista språng. Bara så att man har hoppningen i kroppen när man ska gå in på banan. Sen kan det också vara så att man får lite problem här inne. Hästen kanske stannar 3-4 gånger på oxen. Och man ska aldrig glömma att det är helt okej att inte starta. Man ska inte tro att man misslyckades med dagen för att man inte kunde. Vissa dagar är det ingen bra idé. Hästen kanske är trött, du kanske är trött. Man kanske är lite för sur för att rida. Eller så är man lite för nervös och man rider inte som normalt helt enkelt. Så de dagarna, tänk på det, ta ett djupt andetag. Det kommer fler tävlingar. Det kommer många fler tillfällen. Så hoppa då kanske 2 språng på räcket här inne om den har stannat massor på oxen. Och så känner man, så, jag är klar, vad skönt. Eller gå in till tävlingen, hoppa 1:an. Om man vill man gå ut så kan man räcka upp handen och säga, jag är klar. Då har man i alla fall vunnit över 1 hinder och så kan man känna sig lite nöjd för dagen. Det har jag gjort även på stora nationella klasser. Hoppat 1:an, 2:an, höjt upp handen, tack för mig. Ta ett djupt andetag och sträck på. Nu är det din tur.